kalabaliken i benen. En riktig kalabalik för ett hus. Håll dig tolsta, snorade en bit av örat här. Örsnibben. Han fick ett sår. Mellan pekfingret och tummen. Han led ganska mycket faktiskt den dagen. Det sägs en teori som inte blir allt. Jag tror inte att den är sann. De hade sablar, turkarna, och högg på hans huvud. Så att dånade om det. Kungen var sårad. De var fångatagen av turkarna. De sägs att de fick väldigt mycket grejer och beröm ifall de fick tag i något. Så de slet av kungens kläder så här. Fick bort massor med tygbitar för att visa att de har haft kungen. Turkarna alltså, turkiska soldaterna. Men han lyckades fly efter ett tag. Han var en general. Han säger så att han pulade in skjortan i stöveln som strumpor. Och som mugg i Poltava så hade han fått ett här skott. Jag skulle ha berättat då. Ett skott här. Och ett skott i foten. Så foten var möglig och ja, de lärde skära bort hälen. Så att, och så luktar tror jag om den jävligt. Ja, förlåt att jag svor där, men jag var tvungen till att svära när det var något så förskräckligt illa luktande fot.